Och det här är ju livet. Helt tyst. Ja, här, därför jag kom hit. För att få det här. Och sen hur man ska få ihop det med att bo där i byn. Det är det svåra. Och sen kom jag på när tänk om ungarna. Ja, om de har plattan på. Jag ska bara göra en liten tur. Jag ska skynda henne med Anders och vad. Klippa till henne. Och jag skickar iväg det. Du får det fan i mig slut.